Hej allesammans och välkomna tillbaka till den kalender som jag är mest taggad på. Alltså det här är löjligt. Jag gillade verkligen Look Fantastics kalender förra året. Och utseendemässigt så måste jag säga att det här är den finaste kalendern hittills. Den är fantastiskt fin. Även om Body Shop är fantastiskt fin också, så är det här bara så himla vuxet och så himla bra. Jag är löjligt taggad på den här. Jag har fått den här gratis ifrån Look Fantastic, för ni vet att jag jobbar en hel del med Look Fantastic. Men som vanligt är alla mina åsikter mina egna. Om ni inte vet vem jag är, så heter jag Margareta. Jag öppnar massa adventskalendrar så här dags om året liksom. Och resten av året gör jag massor utan sminkvideor. Det som jag vill säga angående den här kalendern är att den kostar ganska mycket. Strax över 1000-lappen om jag inte missminner mig. Den är länkad i beskrivningen och det är en reklamlänk, så glöm inte bort att använda den om ni handlar den, så tjänar jag lite pengar så att jag kan öppna ännu fler adventskalendrar åt er. Jag vet också att ljuset är lite, jag är väldigt ljus och kalendern är väldigt mörk, och det är helt enkelt för att den här kalendern är så mörkt. Det är svårt för min kamera att plocka upp det. Sen tävlar jag också ut just nu en stor Body Shop kalender och den här, nu ska vi se, som alltid står här nere. Den veganska kalendern från Revolution. Så är ni taggade på att vinna något av dem, så kika på de videorna här på min kanal. Jag länkar spellistan och allting här nere. Men nu snackar vi inte mer, utan nu börjar vi öppna Look Fantastics adventskalender 2019. Nu kör vi, lucka nummer 1, den är här nere. Åh, alltså de är, säga vad man vill, men det är så himla fint. Alltså allt är så fint gjort. Det står en liten lapp här i, undrar om det är att berätta vad det är. Jag såg vad det var för någonting. Jag är så excited. Det första som är i Look Fantastics adventskalender är en palett ifrån Morphe. Oh my. 9A, jag har aldrig sett den här förut tror jag. Vi ska se, jag ska visa den för er. Det brukar vara ganska neutrala grejer i kalendrar så att många kan använda dem, men oh yes. Åh, vilka sultry vibes. Alltså sultry från Anastasia Beverly Hills vibes. Gud vad roligt att få första luckan en ögonskuggspalett. Alltså, de säger ju, Look Fantastic som jag har pratat med, eftersom jag jobbar med dem en hel del, säger att det här är den bästa kalendern de har gjort. Och jag var ju imponerad förra året, så jag tror att jag kommer vara imponerad det här året. Första saken är alltså en palett ifrån Morphe. Luva nummer 2 är, det är sött att de har tagit med ett litet kort, för att jag kan ju fuskläsa på dem. Frågan är om jag ska spara dem utanför kalendern. Nej, jag kanske vill veta var de låg förresten. Jag vill inte se innan jag öppnar, jag vill att jag ska få min reaktion. Nästa produkt är Living Proof. Ooh, 5-in-1 Styling Treatment Perfect Hair Day. Det här är alltså en stylingprodukt på 30 ml till håret. I'm intrigued. Luktar som en jävla dröm. Living Proof är ett riktigt härligt märke. Jag hade gärna fått ett styling spray eller ett torrschampo eller så, för det älskar jag ju mest. Men spännande. Alltid taggad på att testa mer Living Proof. Oh. Här är redan en så bra kalender, jag vet redan det. Nummer 3. Från Caudalie, deras Clear Skin Purifying Toner. Jag har testat en hel del från Caudalie. Vissa saker älskar jag och vissa saker är absolut inte för min hud. Det här tror jag är en sån toner som inte är för min hud, för det står också det, for oily skin. Så den här kommer nog få ett nytt hem, inte för att det är en dålig produkt, utan för att jag helt enkelt inte har oljig hud, utan jag är väldigt, väldigt torr. 4, det är en stor. Nu ska vi se, åh, det var så små. Två stycken små grejer var det här i. Ska vi se. Penslar. Det är två penslar. Oh my gosh. Det är två penslar ifrån ett av mina favoritmärken ifrån Luxie. Och jag drar ut de här, för de här kommer jag 100% att ha kvar. Det här är mini tapered och mini round. Jag vet inte om ni ser riktigt, vinkeln är så konstig i den här kameran så jag ser inte riktigt. Men det är som en liten liten tapered brush. Åh, oh, perfekt. Och en liten liten penselbrush. Älskar verkligen Luxies penslar. Excited. Gud. Redan liksom. Vad är det här för kalender liksom? Nummer 5. Nu ska vi se. Nummer 5. Nej. Den här fick vi. Spoiler på, om ni inte vill se, om ni inte vill höra några av de andra kalendern, så blir jag ledsen. Men den här fick vi, Pro Collagen Marine Cream ifrån Elemis, fick vi full size i ASOS kalendern. Och nu har jag 3 såna här full size, så jag hoppas verkligen att jag gillar den här. Jag tror att det måste åka in en sån här i mitt skåp direkt, så att jag kan testa. För att de här är ju tydligen helt sjukt bra. Och nu har jag 3. Spännande. Alltså gud, vilken kalender hittills.
Nästa är, jag såg vilket märke det var. Ett av mina favoritmärken. Ska jag berätta? Det ska jag. Det är från Illa Maska. Och det är en, oh, jag har aldrig testat Illa Maskas läpppennor innan. Det här är Illa Maskas coloring pencil i färgen Raw. En väldigt, väldigt fin nude. I full size. Helt fantastiskt. Alltså hittills så har de andra kalendrarna inte en jävla chans. Alltså inte en chans. Var det där nummer 6 eller? Ja. Nummer 7 är det nu då. Vad är det här då? Gud det. Rituals Dry Oil. Jag har ju öppnat Rituals kalender i år. Den var värdelös. Men det här är ju min favorit. Favoritdoft från Rituals. Alltså Ritual av Ayurveda. Den röda serien. Kul. Jag har testat en sån här innan. Jag gillar Dry Oils. Oils använder det väldigt, väldigt mycket. I like it. Den kommer jag absolut att testa också. Gud, ingen av kalendrarna jag öppnat hittills, alltså på min kanal, har jag sparat så här mycket. Alltså jag försöker tänka i mitt huvud, vad kommer jag realistiskt att använda? Jag har inte sparat så här många i någon kalender än. Oh, 8. En enkel 8. De är så fina de här. Den här kalendern ska jag nog spara, så himla fin. Nästa är från märket Philip Kingsley Elasticizer Deep Conditioning Treatment. Gud, det här är alltså, det här är en sån mask eller vad man ska säga som man ska ha i håret längre, desto bättre innan då. Sen ska man tvätta ur den med shampoo. Alltså det är inte en hårmask utan det är en riktig treatment. Philip Kingsley är ett ganska dyrt märke, väldigt populärt. Älskar, kommer absolut att testa. 7, var det där 8? Så är det, ja, 9 då. Kul att vissa såna här märken är med i alla. Den här har jag nu då 3 utav. Det här är Oscar London Renaissance Cleansing Gel. Det är inte så länge vi fick, länge sedan vi fick en sån här i en Look Fantastic box. Och sedan fick jag den återigen i ASOS kalender. Och nu är den här. Tur att jag har använt den flera gånger och verkligen älskat den. Så mycket taggad. Kul att ha flera stycken. Även alltså, ingen mer än jag eller andra människor som öppnar kalendrar så här kommer ju köpa så här många kalendrar. Så att jag är inte chockad över att det blir dubbletter. Kalendrar är inte bara ett sätt för sidorna eller märkena att ha kalendrar, utan det är också ett sätt för märken att komma ut till stora mängder människor. Så att det är inte så konstigt, det känns ju som att jag måste titta in det här märket mer. Oscar Renaissance, nej det heter inte Renaissance, Renaissance, ah, skitsamma. Illuminating Vitamin Melting Cleanser. I'm excited. 10 luckor, eller nu går vi in på lucka nummer 10. Det här är från First Aid Beauty. Det här är alltså en Help Exfoliate Tone och Brighten Pads. Så här i är det alltså, den kanske är plomberad, ja. Det är som små pads här i som är dränkta, som man kan använda som en toner. Älskar det skiten. Perfekt när jag ska resa någonstans, kommer också här för. Gud, so excited. 11. Det här är, alltså mitt liv är en lång julafton just nu. Nej. Vi har fått från Avant, som är ett jättedyrt och fint märke, deras Moisture Surge Overnight Treatment. Alltså, jag dör. Shea Butter, älskar min hud. Älskar. Almond Oil, älskar min hud. Hyaluronic Acid, massa goingar. Moringa Seed Oil, undrar om det luktar moringa om den. När den var också plomberad, då ska jag vänta. Det håller sig fräschare då. Superkul! 50 ml, säkert full size. Jag är i chock just nu. Alltså, jag är i chock. Hade det här varit de enda bra grejerna och resten lite utfyllnad så hade jag typ varit nöjd. Men det känns ju som att det här är bara början. De börjar i alla fall väldigt, väldigt strong kan jag säga. Nummer 12. Det är något litet mindre här nu då. Där i så är det en Throat and Decolletage Cream från Pry. Har en sån här sedan tidigare. Tyckte helt okej, inget jag kommer använda tror jag. Så den kommer jag nog inte använda, men spännande. 13. En liten, det var inget kort i den. Så jag kan inte fusk. Kan inte fusk, titta. Kan jag inte, men det är något litet. Cigarett ser ut som. Jag tror inte att det är det, men. Nej, oj, jag drog ut korken. Eller jag tog ut den ur korken. Ja, oh, det går bra nu. Nej, det gör inte det faktiskt. Ja. Det här är från märket Lord & Barry, en svart kajalpenna, Travel Black.
har massor av kölpennor, kommer antagligen inte att ta kvar, men kul att få tror jag. Var det 13? Ja, 14 blir det då. Gud vad lätt den här var att öppna, för att den har så himla schysst slide in, slide out. Från märket Mellow Cosmetics så är det ett liquid lipstick i färgen Theron, or Theron, oklart. Vi ska se. Åh, den här med läpppennan. Holy fuck. Det där ska jag använda imorgon. Direkt när jag tar på mig mitt smink, jag ska lägga tillbaka den i kartongen, så ska jag put it on my face. Just saying. 14 var det, alltså den här kalendern. Jag håller med Look Fantastics när de sa att det här var den bästa kalendern hittills. Nästa är, från märket Rodial. Och det är deras lip mask, den här. Jag öppnade ju nyligen på min kanal en Rodial box med deras vitamin C-grejer. Jag har älskat dem, jag har använt dem varje dag sedan jag öppnade den videon. Och här är en lip mask. Spännande. 100% kommer jag använda den i en Instagram tutorial, så följ mig på Instagram hörni. Jag är superrolig i stories. 16. Det här kunde jag gissa på att vi skulle få. Från märket Molton Brown har vi fått en bath och shower gel i Fiery Pink Pepper. Åh jävlar. Man känner verkligen peppan, den är inte söt, inte sliskig utan jättefräsch. Den här kommer jag älska. De gör sjukt härliga shower gels, Molton Brown. Vad sa jag att det där var? Var det 16 eller? Ja. 17 blir det nu då. Från märket Emma Hardy, deras Moisture Boost Vitamin C Cream. Reduces areas of dark pigmentation och förnyar huden. Amazing. Jag har inga problem med pigmentering direkt, men jag vet att jag har några kompisar som är, så den kommer få gå till dem. Alltså shit, vilken jävla box, eller vilken jävla kalender. Nej, men så är det. 18. I lucka nummer 18 så får vi en handkräm, och ni vet vad jag tycker om handkräm. Jag älskar ju att smörja mig. Det här är från märket Niels Jard och det är Wild Rose. Den är också plomberad, men jag känner faktiskt doften utan alltså, att dra plomberingen. Väldigt mycket ros, jag älskar handkrämer. Och den här heter ju Hand Cream Nourishing and Balances. Den känns väldigt tjock i tuben liksom när man flyttar produkten. Så den är jag taggad på. Jag har jättemycket handkrämer igång just nu. Det är så när man jobbar på Body Shop. Så jag, jag får vänta lite på den. 18 var det, nu börjar vi närma oss hörni. 19, vart är 19? Där är 19. Något litet, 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 litet. Vad är det som är så litet? Okej, det är Bioeffects EGF serum. De här poppar upp ganska ofta som prover och sådär, men det är faktiskt ett större prov än vad man brukar få. Det här är fruktansvärt dyra grejer. Det här är 5 ml. Jag tror att de vanliga vi brukar få är 1 ml typ. Så ändå schysst, lite snålt. Alltså jag kommer inte få någon verklig effekt efter 5 ml serum. Men, visst, visst. Sugo. Någonting i en kartong. En Lash Alert Mascara ifrån Aiko. Den här har jag testat, kommer inte ihåg vad jag tyckte. Jag är ju inte en mascara-människa direkt. Jag använder väldigt lite mascara. Men schysst, jag vet att många gillar mascaror. Så det blir väl bra. Sa jag att det var 20? Ja. Nu har vi 5 luckor kvar. 21. What? Okej. Från märket Delilah Brow Groom. Det här är alltså en ögonbrynsprodukt. Eyebrow Groomer. Nu ska vi se. Det här är alltså en ögonbrynsprodukt. Lite risky eller? Ja, i en mörk färg faktiskt. Den här kan funka för mig. Det är alltså en ögonbrynspenna. Lite risky att lägga ner i en box tycker jag. För att vi har ju så himla mycket olika shade-preferenser liksom. Det här är i färgen Sable. Men den såg ut att kunna funka för mig och jag får gå efter det. 22. Här har jag. Från Bubble Tea och Look Fantastic så är det Bath Physis. De här kommer min, oh holy motherfucker vad gott den luktar. Det här kommer min 5-åriga systerdotter att älska. Kul tycker jag. Jag vet att många gillar badgrejer liksom. 23.
Det pikade lite i toppen, du vet. Energin avtog lite för att jag pikade så himla mycket precis i toppen. Här, en mask ifrån Filorga, deras Smooth Radiance Mask. Jag tror att jag har en sån här faktiskt i den här storleken som jag inte använt än. Men jag älskar masker, älskar Filorga. I'm excited. 23 var det, 24. Här är någonting större också. Sleek tror jag. Jajamän, den här kommer riktigt många älska. Det här är Sleeks Highlighting Palette i Solstice. Jag har redan den här, jag kommer inte ta plomberingen på den för den kommer jag att ge bort. Älskar Sleeks Highlighters. Sjukt bra grej att skicka med. För det är verkligen underskattat. Är det dags nu? Det är dags nu. Lucka nummer 25. Det är någonting tungt. Det borde ju vara det bästa. Nej. Omoravitsia som är ett dyrt ass-märke. Queen of Hungary Mist. Med special packaging. Har ni sett något så vackert? Alltså den här kostar nog, utan att, jag gissar bara nu, 500 spänn, det tror jag. Shit, jag har en sån här öppen faktiskt. Så jag kommer inte öppna den här, inte just nu, men jag kommer nog spara den. Alltså, goals. Undrar om priserna stod på de här små prislapparna. Nej, det gjorde det inte. Men jävlar vad fin. Så, vilken bra kalender! Okej, hittills. Den här och Isos och den stora från Body Shop. Mwah! Så jävla bra. Är ni sugna på kalendern? Glöm inte bort att använda min reklamlänk. Det hjälper mig supermycket. Tack så mycket för att ni tittade. Hoppas att ni gillade den här videon. Kul att ni är här. Prenumerera innan ni går. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!